mina tyglar. Och nu ska vi, nu är jag här med Adam igen. Men det syns ju. Amme! Amme! Ja, men i alla fall, nu ska vi köra en gaming-video här. Och Mr. Adam här ska spela. Mr. Adam. Alltså, är det så här alla gör som gör sådana här videor? Ja. Gud, jag trodde inte att skärmen skulle vara så liten. Jag trodde att man skulle se den där stora. Okej, okay, beg in, vad nu det betyder. Beg in. Shit, jag blir rädd. Nu försvann bilen. Jag tryckte bort den. Hur många hål är det i en polo? Va? Det är inte alls fel! Scroll slow, no. Det står answer this question backwards. Den här. Cool. Click the answer. Of the border, of the border, of the border. Det står ju som en jag har inte det som helst. Nej, men det är typ en det här är löjligt. Men det är som en där trollfest. Att det är... Men jag vet vad det är, jag vet vad det är, men jag fattar inte. Ja, men den här typ lite som den. Ska jag se här. Får se vad jag får. Ja, men du har gjort det här. Okej, okay. The answer. Ja! Den här var Charlotte, den här var Elven, och den här var Search, och här, that one, där. Okej, vi har Skip, där Flas, Fetang, Torch. Vi visste ju den här är fisk. Den här kan vi inte. Den här bröten, Nebb, Bunny och Tigre. Sorry, no skip. Vad? Man kan inte skriva fem gånger. Det står, kolla. Det står ingen musik här hemma som idag. Allting är klart om. Det var bara YouTube. Lives då, lives. Men det här är löjligt. Kom nu. Vad är det? Winnie. Vad ska jag Winnie då? Där tog du det. Ja, men det här är inte löjligt. Strunt i det. Alltså vad fan? Jag hör på så väldigt bra. Mot en tin can, KO, the answer. Utan ni, no chance. Yes. Yeah, vi har. Vad är det?
sparar den till den här festen. What's up? It's a bad thing. Sports. Hey. Get away. Go away. Jag vet exakt vad det är. Jag vet exakt vad det är.